Teheran, Iran. Människorna som bor i den här byn har en väldigt nära relation till naturen. Och de har också en massa kunskap som har gått förlorad på många andra platser. Det är också väldigt viktigt att säga att i den här byn så bor det bara kvinnor. Du hittar på. Vad menar du? Ja, det är inte sant. Hur kan det vara möjligt? Nej, okej. Men jag tycker att jag har rätt att ljuga lite och ändå vara PK. För att jag är faktiskt född i Teheran. Eller hur? Alltså, it's not like I'm complaining. I så fall. Det här är te som används i en livsomvälvande ritual. Alltså, det är fortfarande exotiserande. Håll till. Det är fortfarande exotiserande. Ja, jag håller med. Jag också håller faktiskt. Ja, du kan inte bara exotiserande och hitta på saker om kulturer bara för att du kommer från en sån kultur. Ursäkta. Men jämfört med all skit som alla västerländska länder har hittat på om oss iranier. Så jag menar, ni har väl inte glömt inte utan min dotter. Mm. Vissa av oss har den kvar i kroppen. Så jämfört med all den skiten så är det här ganska oskyldigt. Det finns inga pistagenötter, inga flygande mattor, ingenting. Ja, ja, okej. Ja, men det beror på, tänker jag. Vadå? Det beror på vem du frågar. Ja, and what if? Oh, okay. Tänk om. Ja, absolut, ni har rätt. Ja. Jo, men de har såklart rätt. Och jag skulle vilja be om ursäkt. Jag skulle speciellt vilja be om ursäkt till dem i publiken som bor i bergen utanför Teheran eller kanske är födda där eller har någon slags koppling till det området och vet att det inte finns några byar med bara kvinnor. Jag är väldigt ledsen att jag bara antog att ingen sån skulle vara här ikväll på Stadsteatern. Kan vi börja om? Tack. Nu har det äntligen blivit dags för oss att dricka ett ceremoniellt te. Det här teet brukar serveras varmt, men vi vill ju inte riskera att bränna er. Så det här är iste. Det här teet kommer ursprungligen från en fiktiv plats. En plats som vi ofta drömmer om, men som vi också får uppleva då och då. På den här platsen bor systrar av alla kön. Med stor respekt och kärlek för varandra och moderjord. Förståelse och ömhet och inte konkurrens är deras starkaste ledord. Det här är te som systrarna dricker i en ritual varje gång de vet att de ska möta sina fiender. Alltså före strid. De samlas i ett rum tillsammans. Så här. De häller upp ett glas te långsamt. Alla i rummet får ett glas. Även de som har allergier och sånt där. Men bara tar glaset symboliskt för att vara med i ritualen. Det går bra att skratta åt den. Jag tycker den är jätterolig. Jag har skrivit den. I det här teet har de hällt ingefära. För att det är värmande. Mynta. För att det är uppiggande. Lime.
för att det finns nästan ingen frukt som bär så mycket näring som den här lilla frukten. Och för att de har jättemycket lime där de bor. De har i en nypa chili för att stimulera blodcirkulationen. Och sist men inte minst så har de hällt i honung. För att honungen symboliserar sötman de har i sitt liv. Trots att de vet att de måste ut i strid. När alla i rummet har fått ett glas. Är det så att alla har fått ett glas? Två på. Ja, två. Fyra. Robin? Ja, fyra. Och jag har så här. En, två, tre, fyra, fem. Eller hur? För det är ingen annan som fattas. Är det någon som inte har? Räck gärna upp en hand. Ja. Mark Antoine? Jag kan komma upp. Nu har alla, va? Tack för att du ska. När alla i rummet håller i ett glas så tittar de på varandra kärleksfullt och intensivt. Varenda en. Det här kan ta lite tid. Men det är värt. Och så tar de äntligen en liten klick. Och den här klunken får dem att minnas alla älskade de förlorat. Alla kroppar som aldrig kommit tillbaka från strid, men som fortfarande är en del av deras gemensamma kamp. Alla älskade kroppar som alla systrar i det här rummet bär inuti. Och så tar de ytterligare en klunk. Och med den här klunken sprider sig insikten i kroppen. En förstår att oavsett vilken fiende en än kommer att möta. Jag kommer av mig här. Vi är inte godhet. Vad sa du? Du får köra på engelska. Kör den på engelska. Jag får köra den på engelska. And inside the body the flow of understanding spreads out. You feel the realization that no matter how powerful the enemy is, doesn't have our biggest strength. För vi behöver inte vara David eller Goliat. Vi bär inte våra fienders namn eller deras vapen. Och oavsett vilka fiender vi än måste möta, oavsett vilka platser vi än måste lämna den här systerliga platsen för, så bär vi med oss vår smärta. Vår gemensamma smärta. Den smärta vi föds med. Den smärta vi ärver, den smärta som ristas in i våra kroppar om och om igen. Och det är den smärtan som är vår största styrka. Och det är den styrkan vi påminner oss om när vi tar ytterligare en klunk. Det är den styrkan vi tar med oss i strid. Vi bär med oss våra erfarenheter,
We carry with us the community. Det är dem vi dricker för. And carry with us to battle. Här brukar ljuset gå ner, men jag tror att Robin är så rörd. Yeah.